Välkommen alla pojkar och flickor, och idag har vi två gäster. Hugo Silversnö. Heter han inte. Hugo Halvarsson heter han. Och Jöder gubbjävel. Elis Johansson. Han är bara två år. Nu får du prata, Elis. Säg något då. Säg något. Säg. Säg något. Säg hej. Säg hej högt. Säg hej högt. Du måste inte. Kan du inte bara säga hej? Säg hej till mig. Säg hej till Hugo. Han filmar inte. Han är lite blyg. Han är bara två år. Ja. Men han är snäll. Han är jag kan lova er alla. Han är jätteduktig på att prata. Eller hur, Elis? Tänka. Nej. Aldrig i livet. Surpuppa. Filma dig lite. Du är en liten surpuppa, va? Elis är en surpuppa. Eller hur, Elis? Va? Är du det, va? Är du det, va? Är du en liten surpuppa, va? Nej! Säg hej. Filma magen. Är det så god mage? Visst har du. Och Elis är bäst! Lika som en bra häst! Allt mage! Elis ska se min mage.